IF Elfsborgs U17-lag blev idag svenska mästare efter att ha besegrat IF Brommapojkarna med 3-0 här på Borås Arena. Första målet gjordes i den 39:e minuten genom Noel Jonsson. Sedan dröjde det fram till 62:a minuten innan 2-0 kom genom Arjen Kabashi. Kort därpå i 65:e minuten ökade Elfsborg vidare upp till 3-0 genom Eidrus Hassan. Och det var lagkapten Rami Dridi som fick höja bucklan tillsammans med sitt lag som vunnit SM-guld. Och det var andra gången i år som man höjde bucklan här efter att besegrat Brommapojkarna tidigare i denna säsong i ligacupfinalen. Så fick de återigen alltså höja bucklan mot just Brommapojkarna med denna gången SM-pokalen. Tony Lundqvist, stort grattis till årets SM-guld. Tack ska du ha, Joakim. Vad är dina intryck så här kort efter slutsignal 3-0 mot Brommapojkarna? Ja, men det är skönt. Jag tycker att liksom hela gruppen har alla ledarna tillsammans. Och vi har gjort det som ett team. Och jag tycker också det är viktigt att många av de här spelarna kommer ifrån vår ungdomsverksamhet på Ryda. Det visar att sättet som vi jobbar på, det går att jobba på det. Det går att ha en breddverksamhet och ändå skapa en elit längre upp. Och det är vi glada för. Berätta lite om säsongen i korta drag. Nej, startade ju då borta mot Halmstad och ligacupen. Där vi vann med 2-0, en tuff match. Och sen på något sätt har det bara rullat på. Vi har haft en enda förlust på hela året. Så att sen har det varit jobbigt många gånger. Men vi har hållit ihop det bra, tycker jag. Och hållit ihop det som en grupp. Där alla har bidragit. Ledningen kom ganska sent till första halvlek. Ja, precis. Det var ju rätt skönt att få första målet. Man kände ju det här matchen. Eller någon gång så ska man nog ha första målet i den här matchen och extra viktigt i och med att det är en final. Vad var känslan sen när andra halvlek tror du igång innan ni fick 2-3-0? Ja, men vi sa ju att vi skulle hålla i det, liksom inte gå bort då. Så vi kände ju och visste att de kommer att flytta fram och vi kommer få våra lägen. Bara vi inte gör några dumheter själva då. Hur ska ni fira där? Nu ska vi ha en middag här uppe tillsammans med BP. Käka, sen så ska vi samtliga ledare i alla fall ut på stan och ha lite rolig kväll tillsammans. Härligt. Stort grattis. Tack ska du ha, Joakim.